Ja, Hammarbys cupäventyr är över efter förlust borta mot Östersund. Gilwan Hamad, din kommentar om den här matchen? Jag tycker att vi var lite för passiva i första halvlek. De gör ett tidigt mål, men tycker ändå att vi håller humöret uppe, kämpar på och kommer in i andra och sätter mycket högre press. Och då blir de, då har inte de så mycket alternativ som i första. De vill ju spela sig via mitten och ut hela tiden, så tyckte att vi ändå gör en bra andra halvlek som vi kan ta med oss. Ja, som du säger, lite mer aggressivitet i den andra, men fortsatt väldigt svårt att skapa målchanser. Vad säger du om anfallsspelet? Nej, alltså anfallsspelet, det är okej. Okay. Idag så bestämmer vi oss för att sätta kanske lite längre bollar på Björn som vi la upp på anfallet eller på offensiv mittfält. Så då blir det att de backar hem också. De var väldigt rädda för den bollen liksom. Så då blir det att de har sina linjer ganska lågt ner, och då kan vi väl inte utnyttja egentligen det anfallsspelet som vi har gjort tidigare matcher när vi får rulla igång det och utnyttja ut och kanske bakom. Mm. En vinst, en oavgjord, en förlust. Det är ett facit i cupen. Hur summerar du det här gruppspelet? Alltså, det är väl Varberg-matchen som vi kanske hade kunnat göra bättre. Sen är det även första matchen. Ska inte släppa in 2 mål mot Nyköping. Sen kommer vi hit och gör ändå en okej match. Men det är klart, vi har mycket att jobba på. Det kommer vi kommer förbättra nästan allt. Nu har vi tid på oss och fokusera på Allsvenskan. Det är 1,5 månad kvar. Så vi tar med oss bra saker från alla 3 matcher. Så blir vi bättre och bättre. Ja, är det något speciellt du känner att ni bör fokusera på inför allsvenska starten? Alltså, inför den här matchen var det väl att inte slarva där bak. Och jag tycker ändå att idag möter vi ett väldigt bra spelande lag som många lag i Allsvenskan har problem med. De gör också väldigt mycket mål, så jag tycker ändå att vi ser stabila ut över 90 minuter. Förutom första 10 då när de gör sitt 1-0. Men det är väl det jag tar med mig egentligen och, från den här matchen. Och förbättra måste vi göra egentligen allt, alltså anfallsspelet, det defensiva, men vi kommer sätta det. Nu har vi tid i lugn och ro där vi kan göra vårt jobb. Okej, tack Gilwan. Tack.